Idag ska vi göra någonting väldigt spännande. Vi ska göra en unboxing av en 77-tums OLED. Kanske världens första unboxing av en 77-tum. Och till min hjälp så har vi Anton och William. Att packa upp den här är ingenting som ni kommer behöva tänka på när ni köper en sån här TV. För köper ni en sån här TV så kommer installationen att följa med. Och ni kommer ha såna här stora starka killar som hjälper er med det. Kör! Ja, då har vi packat upp 77an och här står den. En fantastisk TV måste jag säga. Helt otrolig bild och vilken storlek alltså. Vi är precis på väg att göra de sista installeringarna och sen ska vi köra en liten dragning här.